Då har vi vår nästa talare på gång och han är med oss på länk. Och vi pratar ju oftast marknadsföring och kommersiella delar, men just på våra trendseminarium så har vi ofta haft faktiskt även de från journalistiska sidan med. Och i år så är jag otroligt stolt och glad över vår nästa talare som är då Peter Wolodarski som är chefredaktör på Dagens Nyheter och DN.se. Och jag gissar att han har haft ett väldigt omvälvande år, så det här ska bli väldigt spännande att höra. Varsågod Peter. Över till dig. Tack så mycket. Tack för inbjudan. Det är spännande att blicka framåt. Och för att kunna göra det så är det alltid tacksamt, tycker jag, att blicka tillbaka. För nästan precis 4 år sedan hölls en historisk presskonferens i USA. Det var Donald Trump som höll den. Och han fick ett par tuffa frågor från en reporter på CNN. Jag tror att många av er som lyssnar på det här minns vad det var Donald Trump svarade. För det han svarade, det blev ett begrepp som inte bara stannade på den presskonferensen utan det spreds som en löpeld över världen. Han sa, jag tar inga frågor från dig för du är fake news. Det där begreppet fake news, det blev en stämpel som har använts av högerpopulister och högernationalister. Inte bara utan människor i största allmänhet som varit kritiska mot journalister och journalistik. Och det har man använt för att stämpla journalister. Det här är precis 4 år sedan, eller drygt 4 år sedan. Om vi då går till vår tid och den senaste månaden. Vad har hänt i USA sedan amerikanerna gick till valurnorna och valde Joe Biden som ny president? Jo, Donald Trump som då påstod sig stå för någon slags sanning när han beskrev journalistiken som antitesen till sanning har ägnat tiden sedan det amerikanska valet till att sprida ren desinformation och propaganda om det amerikanska folkets demokratiska val. Och hur har han gjort det? Jo, han har använt de plattformar som stått till buds för att sprida informationen till miljontals människor, inte bara i USA utan i hela världen. Han har hittat på saker, han har spridit direkta lögner, han har förvridit fakta och han har verkligen försökt att påverka valutgången. Man kan ju säga, och det finns de som har sagt att det här har ju varit något som egentligen har liknat ett försök till statskupp. Men det kommer en motreaktion mot det här, därför att när människor ser vilken oerhörd skada som kan åsamkas, inte av vem som helst nu utan vi pratar om världens mäktigaste person, på våra digitala plattformar, då känner man till slut att något måste göras. Och de nya plattformarna, Twitter, Facebook, YouTube, de är inte så nya längre. De har ju funnits med oss ganska länge. De har ju börjat agera. Twitter har flaggat Donald Trumps inlägg under lång tid. Man började med det i somras. Facebook som länge sa att man överhuvudtaget inte ville ägna sig åt att kommentera det som publiceras på plattformen har också börjat vidta åtgärder mot desinformation. Och för precis en timme sedan så gick YouTube ut i ett otroligt viktigt beslut och meddelade att allt som publiceras på YouTube som sprider falska påståenden om det amerikanska valresultatet eller ifrågasätter det amerikanska valresultatet kommer att raderas från plattformen. Men ni hörde rätt. YouTube säger alltså att man kommer att ta bort tusentals inlägg som idag sprids där och som når väldigt många människor. Och man säger inte bara att man kommer ta bort de inläggen utan man säger att man kommer lära sig av det amerikanska exemplet för att tillämpa det som nu har skett i många, många andra länder. Och jag tror att vad plattformarna tänker och gör är att de känner att de måste börja agera mot någonting som faktiskt skadar demokratin. Därför när en otroligt potent kanal, mediekanal som de digitala plattformarna är, används för att delegitimisera hela den demokratiska processen, ja, då undergrävs, kan man säga, yttrandefriheten inifrån. För till slut, vad har vi kvar om inte demokratin finns kvar? Så det är den motreaktionen vi ser från plattformarna. Men vi ser ju inte den bara från dem, utan ytterst kommer ju det här från ett tryck som har växt fram under längre tid och som jag tror kommer att prägla väldigt mycket nästa år från såväl företag som användare. Om vi börjar med företagen så var det ju en stor proteströrelse i somras mot Facebook.
för att företagen känner en stigande oro för när de annonserar i vilken kontext, i vilken miljö befinner de sig. Och det var ju ett gäng stora bolag som valde att till och med bojkotta Facebook under en period. Och jag tror att det där gav effekt. Inte så att bolagen har dragit tillbaka från de sociala medierna helt och hållet. Det tror jag inte är lösningen på det här problemet. Men att Facebook känner att man måste börja ta ansvar. Man måste börja agera. Och för företagen handlar det också om den respons som man får från konsumenter, från användare. Det är ju ett stort tryck som kommer därifrån på att ta ansvar. Och vi som verkar i mer traditionella medier som har genomgått samma egentligen förändringsresa med det digitala som alla andra bolag. Vi känner ju också det trycket från våra läsare. Att det vi ska stå för måste vara seriöst, det måste vara underbyggt och vi måste ta ansvar. Så att den här motreaktionen tror jag, den leder till, och det är det som är min trendsparing, att behovet av trovärdig information efter de här åren av ren propaganda från världens mäktigaste person och all desinformation som han har spritts, så tror jag nu att det växer fram ett ännu större behov av trovärdighet. Och ett svar på det här, inte det enda, men ett viktigt svar på det här är journalistik. Därför att journalistikens uppdrag är att försöka söka sanningen på ett seriöst sätt. Det betyder inte att journalister är felfria, att journalister alltid gör rätt. Men journalister har den här ambitionen. Det är det som journalistik handlar om. Och det här ser människor och det avspeglar sig också i den efterfrågan på journalistik som vi har upplevt på senare år. För 5 år sedan på DN när vi började sälja digitala prenumerationer, då var det många som sa att det här går inte. Journalistik på internet måste vara gratis. Det är ingen som kommer vilja betala för det här. Under det senaste året har vi passerat 200 000 helt digitala prenumeranter på tidningen. Bara de senaste 2 veckorna har vi dragit in över 30 000 prova på prenumeranter. Det finns en jättestor efterfrågan på seriös journalistik. Så avslutningsvis, för det här är ju inte bara en trend som vi känner av på DN, utan det ser man också globalt. Man ser det på New York Times, man ser det också på andra tidningar i Skandinavien och i Sverige. Så tror jag att den rörelse som Donald Trump satte igång när han började prata om fake news har paradoxalt bidragit till motsatsen mot det som han strävade efter. Det vill säga, han ville undergräva journalistiken. Men vad vi nu ser är att pendelrörelsen svänger och att människor längtar tillbaka till en form av anständighet, en form av seriositet som vi inte haft under Donald Trumps tid som amerikansk president. Tack så mycket. Stort tack, Peter. Det var ju många positiva trendspaningar där och extremt god nyhet från YouTube skulle jag säga, som vi fick alldeles live här. Så stort tack.